Jag har en idé. Ett experiment som börjar idag, den 1 september 2011. Är du alltså kritisk mot monarkin? Ja, det kan man nog lugnt säga. Jag tycker det var ganska kul faktiskt. Vad tror du kungen själv tycker om detta? Så att han är väldigt irriterad. Här är den falska kronan som hånar kungen. När jag tittar på honom så tycker jag nog att han är väldigt skickligt gjort. Nu har experter tagit reda på hur förfalskningen har gått till.